Vakna med The Voice. Felix Engdahl vill träffa Jakob IRL. Det går ju också att fixa. Ja. Det gör du. Fast han är på Färjestad. Lite jobbigt. Vi får gå på ett hockeyderby. Fast Djurgården spelar inte. Skitsamma. Emil vill hitta världens bästa kebab. Och då måste han äta en och annan. Ja, det känns som att det är en lång resa för att hitta världens bästa. Det kanske inte finns i Sverige. Jo, men det är i Sverige de finns. Kebab i Turkiet är ett skämt. Jag har en här också. Rickard Wallin, han har en som jag tycker är ganska roligt. Han vill boxas med en känguru. Nej, fan, kommer slå ihjäl honom. Ja, nej. Sängrus är livsfarliga. Ja, precis. De har, och klona, de är ju, herregud. Ja, men ändå rolig idé. Andreas Rosén, det här tror jag, det borde gå att fixa. Springa naken genom ett kloster. Do it. Det finns ju kloster, do till exempel it. Här i Stockholm bara. Även om de kanske inte ser ut som man tror då, på film. Så där. Det finns ju ett i Kallhäll utanför. Man går på nunn, eller går ja, på jag var där när jag gick i skolan. Fick vi gå och äta med nunnorna i Kallhälls kloster. Så var du naken? Jag var naken och det kom in alla möjliga konstiga människor där. Mycket videokameror. Det kanske inte var ett kloster, det kanske var... Spybar, ja precis. Ja. Elinor Blix vill gifta sig med Erik Saade. Det är kanske går att lösa om vi drogar han. Och... Ja, men, då tror du inte duger åt han? Ja, nej. Ja, jag tänker om vi får lösa snabbt. Henne. Annars måste de ju lära känna varandra grejer. Om vi vill ha det liksom gjort och avklarat. Okej. Okay. Lite mer så tänkte jag. Vi kan ju ta den sista här. Eva Andersdottir, hon vill starta matkrig i skolan. Kör, säger jag. Ja. Nej, avvakta mig. Kör, kan bli, bara, kör. Kan bli, vad heter det, avstängd. Ja, men jag gjorde det med en kompis. Vi drog tomatsoppan på varandra dock bara. Men straffet blev att vi fick stå och diska med disktanterna, om man nu får säga så. Så värt det. Ja, så värt det. Det är ju faktiskt värt det. Stå och diska ändå, får man väl ta. Och men om du gillar matkrig så har du kommit rätt, Johan. För nu har vi tagit fram ett litet drinkglas här. Det är till hälften fyllt med en drink. Mm. Och Isabella ska få uppleva det hon har drömt om. En av de saker hon vill göra i livet. Du får stå lite här, tror jag. Tänd upp här nu, för nu ska det kastas drinkar. Ja. Väldigt märkligt att Isabella har det här. Nej. Man ska förelämpa det först, för det var väl lite en del av din dröm. Typ så här, att det kommer fram någon kille på krogen. Ja, men säg bara... Nej. Säg, är din pappa tjuv? Alltså, jag hatar tjejer som har hund. Så jävla töntiga. Du är värst jag vet. Svängberg E.